och välkomna till Minecraft! Ja, men god dag, doktor! Här är våran jätteplatta överlevnadsvärld. Ja, den är faktiskt superplatt. Vi har inte ens börjat... Du vet, jag skulle lägga mig och sova här om någon tänkte så här, borde vi inte sätta ut lite kullar och sådana saker så att den blir lite mer... Jag tänkte på dig också! För vi har så mycket jord. Titta i jordlådan där. Ja, jag såg det. Vart är det? Där, vi har massor med jord. Extremus mängdus jordus. Idag ska vi bygga en jätteliten och extremt effektiv mobfarm. Jajamän, vi har ju sjukt mycket kobbel och jord och annat så vi kan... Ja, jag tar med jord, kobbel och sen hade vi absolut ingen björk. Trä och ek. Så ja, vi har väl en stack med björk, tror jag. Ja, björk, ja. Men jag gör lite trapdoors här för att de ska ramla ner och så. Ah. Vart bygger vi den här? Vart är du? Du tradar. Jag är inne hos traders. Vill vi nästan ha den här typ mitt i här någonstans, va? Ja, för det är ju här vi är. Ja, exakt. Så jag skulle nog säga nästan... Nästan här någonstans, ja. Ja, nästan över ekarna. Här på ja, sätt. Jag tittade på dem ju också. De tar väldigt mycket plats. Skulle vilja plocka bort två mittenrader här. Varför gör vi inte bara en lång rad med träd istället? Ja, vi skulle kunna plocka bort de här raderna. Just för att här behöver vi inte ha. Vi behöver inte ha träfarmen mitt i byn. Den kan ju vara ytterkant på byn egentligen. Ja, de är lite i vägen. Snygg. Den är ju inte fin. Nej. Den är egentligen bara... Vi har ingen användning av dem på det sättet så att den är mitt i byn så vi kan lika gärna plocka ut. Ja, jag tror vi gör det. Lite snabbt så bara. Lite snabbt och hurtigt. Men du skulle kunna börja bygga röret upp där vi vill ha röret och så kan jag plocka bort träna. Ska vi ta bort spindlar ifrån farmen? Ja. Ja, det tycker jag med. Den här kan vi göra det i alla fall för den här är egentligen bara till för att få en snabb det är mest en snabb farm. Och så ja, slipper vi köpa pilar. Och sen kan vi göra en ja, du jäklar vad du wastear. Vad sa du? Ska du... Okej, ja du kanske ska... Fast det tar inte för mycket för att det är precis så vi går plus minus noll med saplings så du vet. Ja, jag tänkte bara ta bort den här i mitten så du kan börja bygga ditt rör. Ja. Så du slipper vänta på att de decayar. Ja, det tar ju lite tid. Ska vi köra röret här? Sen kan jag faktiskt... Jag behöver ju inte slänga de här om det är så att vi... vi kan ju... Ja, du menar att vi har sönder dem senare. Om vi behöver... Ja. Om vi behöver saplings. Vad är det för i där nere? Är det fem va? Det här är fyra som jag står på. Fyra? Ja. Yeah. Grejen är att vi vill egentligen ha en liten snabb mobfarm nu så vi kan få ben och rotten flesh som vi kan trada och gunpowder. Nu är jag på 30. Ja, yeah, jag ska vara så där. Nu är det mobs här, minsann. Jajamän. Smackaroonie. Väldigt mycket mobs. I och med att den är helt platt och det finns inga grottor, ingenting, så kommer ju den här bli extremt effektiv. Ja, och vad jag vet så spånar mobs fortare ju längre ner i världen man är. Så är det kanske. Och just nu kommer den här farmen bli på Y30. Vad sägs om det? Det känns... Känns... Zombiebarn dö. Det känns bra. Ja, det gör det va? Ja, ja det känns bra. Jag tänkte att man gör den här kanske avlång. En creeper. Dö. Tänkte du en sån vanlig? Jag vet inte riktigt vad jag tänkte, men jag tänkte... Ja, jag tänkte nog en sån vanlig, åtta åt alla håll, du vet. Ja, jag tänkte inte riktigt det. Nej, det spelar egentligen ingen... Gör en avlång, du. Ja, jag tror jag gör det, men då blir det ju fler hoppers för uppsamlingen då, men... Järn känns det som att vi kan få tag på nu. 3, 4, 5, det är ju en annan sån sak. 8 är bra. Järn kan vi inte få via den här, för då måste vi slå ihjäl dem. Ja, järn får vi inte. Nej, men kolla, du vet, det spånar fram så mycket iron golems här, så no worries. Ja, och vi kan ju göra en järnfarm, det är bara att vi inte har orkat ta tag i den. Ja, jag skulle ju, nej, precis. Ska vi göra den liten och naggande god, eller ska vi göra lite större och... Mindre naggande god. Grejen är att den kommer bli så effektiv här ändå i och med att det spånar så sjukt mycket mobs hela tiden där uppe så att jag tror att det... Ja, men om du tittar här. Titta här.
Om jag tänker att det här är lagom. Ja, skulle jag säga. Sen skulle man ju kunna bygga upp den på höjden om det skulle vara... Ja, fler våningar. Det kan väl göra fler våningar om det skulle vara så. Ja, för jag tänker att nu är spånplattan så liten. Och är den där så är det ju mer troligt att de går av kanten. Ja. Tänker jag. Make it little. Jag gör ett lager till då, för att trapdoors jag hade med mig räcker precis till ett lager till. Ja, gör så. De är ju... de är ju inte den farmen som du gör nu. De här typen av mobfarmarna är ju extremt lätt att göra. Så skulle det vara så att vi behöver ha ett lager till eller två lager till eller en ännu större av den här farmen, så gör vi ju det ganska så snabbt i, kan man säga, en stream kanske? Men här borde du ju spåna häxor. Ja. Då borde vi kunna få lite glowstone och redstone och sånt. Det borde spåna häxor här, om inte de har en specifik... För jag menar, jag har inte sett en enda häxa ut än. Men det var det jag funderade på, ifall jag faktiskt har sett en någon. En enda häxa än spåna ut i det vilda. In the wild. Jag vet faktiskt inte om jag gjort det eller inte. Jag har inte gjort det. På rak arm. Men häxor finns ju i grottor. Ja, men här finns det inga grottor. Nej, men jag tänker att grottor är långt ner. Ja, grottor är långt ner. Men ja. Är de så här långt ner? Ja, vissa grottor är ju det. Vissa grottor är det, men har vi sett några häxor där nere? Det vet vi inte. Nej. Det är oklart. Och det är något som är oklart. Det är min röst nu. Just nu känner jag. Det är faktiskt min med. Jag har harklat mig hela morgonen. Jag vet inte varför. Jag tycker det är jätteskönt att ha den där mute-knappen så jag bara kan illvråla här lite emellanåt. Det gör du. Ja, det gör jag faktiskt. Ja, det gör ju inte jag. Nej. Vad fan, sluta. Jag undrar om jag träffar... Under armen på han, är det därför de dodgar pilarna? Under armen? Ja, på Irem-golemmen. Irem. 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 Irem! Så, har jag kommit... Fasen också, du är... jag skulle behöva hälla ut... Hjälp! Du, kom upp här. Oh, fuck! Jag har... Kan du döda han? Jag kom upp här, simma upp I med have vatten. No more arrows. Ska jag simma upp? Upp. Upp. Ah! Här kommer en... Ah. Nej, vad gör du? Ah. Ja, du får simma här. Jag behöver mer... Vad behöver du? Kobbel. Ja, det är bra om du säger det innan så att jag inte simmar upp utan någonting. Men jag sa ju det. Nej! Jo. Hur kul har jag? Ja. Jag ska bara göra lite vägg och lite slängde tak och så. Slängde du precis ner? Nej. Nej? Nej, jag har inte kastat något. Det var inte så att du kunde hoppa ner och hämta dig själv då? Nej, jag bygger. Okej. Okay. Men du, snälla någon, du får ju gärna släppa in mig då. Du kan ju inte gärna... Ja. Nej, ja okej. Okay. Så. Nej! Jag tror jag gör slabs här faktiskt. Till taket. To the roof? Ja. To the roof. Så slipper... Hallå? Så slipper det bli spånbart på taket. Jajamän. Vill du göra rör? Så får! Ja. Oj, den där kanske jag inte ska ta bort. Nej, vart är röret då? Ja, det är ju den är avlång. Ja, men vart vill du ha röret då? Ja, i hela avlånga. Du menar, oh. Vi kan ju inte köra rör på hälften liksom. Ja, du menar ett. Fast vi behöver inte ha rör hela vägen. Behöver vi inte, men det är... Nej, men... fast nu har vi ju löv. Ja, löv går ju väldigt fort att harvesta. Om vi har så det räcker. Vad ska vi göra röret av? För vi kommer inte kunna göra det av koppel, för så mycket har vi inte. Men vi har ju dirt. Kan vi inte ta löv? Men du, fan, jag måste gå in och lysa upp här. Vi kommer få massor i huvudet annars när vi håller på. Men, med röret. Ska vi ta oak planks? Det har jag ett gäng. Så mycket? Ja, jag har en 10 stackar i alla fall. Jaha, det är så pass. Ja, vad säger vi? Ja, nej. Ja, nej, men kör. Det var ett nej som man drog egentligen. Jag gillade ju lövidén bättre, men... Ja, men där har jag ju bara 4 stackar. Ja, det räcker ju inte. Nej, jag har 6 stycken. Löv. 6 stackar? Löv. Ja, det räcker ju inte. Nej. Nej, men det blir bra. Jättebra. Vi köper det. Ja, så sen kan vi elda upp den här skiten och byta ut dem om vi vill. Ja. Så, nu är du upplyst där inne i alla fall. Vad gör jag nu? Ja, vad bra. Hur kom jag hit då? Det här känns inte som ett smidigt sätt. Varför gör jag så vi här? Kan ju bygga nerifrån, vet du. Ja, jag gör så här. För att det är ju upplyst. Ja.
Nu kommer vi få plocka manuellt här. Manuel. I början. Här, där. Hur menar du? För att vi inte har hoppers. Eller ska vi göra så många hoppers, tänker du? Jaha, du menar plocka du menar så. Men ja, vadå plocka så? Det behöver vi inte. Ja, det behöver vi. Aj. Annars får vi göra 8 hoppers. Ja. Vilket vi kan göra. 8 hoppers drabbar ju ingenting, men det kan vi göra. Vad är det? Det är 40 järn. Men om vi skramlar och kastar 20 var. Det... Så är det. För det är lite arbete att få ihop järnet, är det? Det är ju döda golems, och ja, det är ju faktiskt det. Det tar en stund, så får man så här 2, 3, 4 åt gången. Och ja. Det går åt pilar, och sen måste du trada med villagers för att få emeralder så du kan köpa fler pilar. Nej, men vet du vad, vi skramlar. Ja, jag tycker nästan det. Nu ska vi ju ändå få, nu ska vi ju få gratis pilar här, och det är ju skönt. Varför är det sten här? Jag vet inte. Ja, men det kanske det var där jag byggde mig upp eller något. Jag byggde mig upp med kobbel. Ja, den var sjuk ändå. Fan vad det finns dirt. Jag tog ju med mig dirt just av den anledningen. Hur känner vi för det? Ja, illamående. Ja, jag med. Jag mår riktigt illa nu. ska vi se här. Hur långt behöver vi? Hur mår djur? Hur mår djur? Hur gör djur? Dit ska vi inte. Dit och 4. Och sen ska vi ha 4 till. Vad pratar jag om? Nej, hoppers. Vi behöver 8 stycken. Här har du. Jag skramlar med mina järn. Ja. Skramla på du. Vart? Här. Woo! Noise. 20 iron. Ja, för jag tror att det här skulle bli mycket snyggare om vi byter ut det sen till löv. Ja, fan. Eller till... Vi skulle kunna göra som vi hade på en annan, att vi körde med slabs varannan. Ja, det är rätt coolt där. Där uppe däremot så måste det vara solida block. Annars lyser in på undervåningen. Precis. Ja, det lyser säkert in på övervåningen också. Men... Skulle kunna köra slabs med, I don't know, kvarts kanske? Åh, oh, fy fan. Snackar vi priser? Nu du, snackar vi. Ja, det är därför vi gör de här sakerna. Ja, jo. Vi kunna trada till oss mera saker. Ja, för det här kan vi ju faktiskt trada Rotten Flesh. Exakt. Exactus. Och allt vi kan trada är ju bra. Det är ju så det är. Nu kommer jag ju dö ifall jag ramlar ner här. Det vill jag ju inte göra. Nej, det vill du faktiskt. Varför bygger du inte nerifrån? Jag gjorde det. Nerifrån upp. Ja. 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 Så här snabbt har vi väl aldrig byggt en mobbfarm förut? Det är aldrig någonsin. Åh, gud. Jag bygger nerifrån. Ja, jag tar en trappa här och sätter här. Nej, vi sätter en slab för då kan vi titta där inne. Oj, nu sätter jag ut. Det är väl lite kul. Ja, jättekul. Vi hade 0 slabs. What? Ja. Vad vill du ha för slabs? Nej, jag gör det. I got them slabs. Du, jag kollade på film igår. Ja, grattis. Ja, vill du veta vilken? Ja. Godzilla vs. Kong. Jaså? Ja visst, hyr den. Jaså, går den nu? Hyr den på, nu ska vi se. Google tror jag, Google Play. Så YouTube alltså, funkar. Ja, det borde du göra tycker jag, eller? Allt som YouTube finns på Google. Ja, finns det där så finns det på YouTube. Ja. Jag tror jag hugger bort. Skitmedium. Jaså? Den var skitmedium. Den var en stark 4-5 var det kanske av 4 möjliga. Ja, det är ju jätteilla. Det var det faktiskt. Det var... ja, det var rätt. Jag tycker den första Godzilla... Ja. Och gud, vad hände bort i björkfarmen? Åh, jäklar. Jag går och sover. Gör det. Vilket jävla röj det var där. Fucking kaos där borta. För problemet är när de där håller på, det är att rätt som det är, då råkar den klippa till en creeper och så sprängs det. Ja. Eller ett skelett försöker skjuta dem där och råkar träffa en creeper. Och så sprängs det. Och så sprängs det. Fan vad jag hatar det där. Det är bi där! Nej! Jo! Tänk om du sprängde bikupan! Garanterat. Nej, den är kvar. Det är bikupan. We got a beekeeper. Snälla, säg att det är 2 bin så vi kan få flera då. Jag ser 2 bin. Nice. För det, very, very nice. De där beekeeperna spånar med 1-3 bin. Ja,
Och jag ser två i alla fall, så att... Vergege, se till att vi odlar upp ett bi där då. Det skulle man kunna tycka. Flower power. Ja, men nu är det ju så att det är extremt mycket mobs där, så jag vill inte gå dit. Är röret färdigt? Ja. Då går jag upp, tar bort facklorna och tar bort vattnet. Vad säger vi om det? Fackles! Do it. Jag ska trada till mig lite goa... Lite goa grejer. Goa arrows här så jag kan gå ut och döda lite mobs. Ja, du, men köp kan... inte så många pilar. Nej. För att de blir ju gratis här alldeles strax. Jajebula. Nej, vad är det? Va? What you mean? Okej, vi har en zombie cleric nu. Vadå, har det kommit in zombies i huset? Ja. Va? Ja. Hur? Jag vet inte. Han håller på att dö i alla fall. Men du ska ju köpa redstone! Ja, men det är sånt i livet. Men hur? Jag vet inte. Varför dödar du den? Det gör jag inte. Nej, precis. Och så lät du när vi hittade en död villager. Då var det mitt fel. Det har kommit in en... vi måste lysa upp. Ja, men det är ju upplys plus att det är mattor överallt. Ja, vi har ett problem. Ja, så hur är det möjligt? Det är därför jag frågar gång på gång. Jag frågar mig gång på gång. Kan det, vet inte. Det spånar det inget. Det spånar. Det funkar. Det kommer ett skelett. Okej. Nice. Det kommer ett skelett. Vi har en pil. Jag tar den. Det är så mörkt här borta. Det är därför det... Fan. Vart är det mörkt? Här under björkarna. Nej, men nej. Du har inte på högsta ljuset, eller? Nej, men jag menar, det är därför de överlever här under. Jaha, ja, men de kan ju stå under träd. Beekeeper! Men... Vart är den andra bitvägen? Men hur blev det en zombie här inne? Nej, inte där. Nähä, vart då? I där. Jaha, jag tänkte väl. Ja. Jag som ändå har lyst upp extra här inne, för att jag har ju... Om du har sett det så har jag snott varenda mossy cobblestone som fanns i bin. Ja, de är borta. Allihopa, de sitter på min borg. Är du säker på att du såg två stycken bin? Jajamän, jag såg två. Okej. Det kan ju vara så att en är i kupan eller så har en blivit skjuten av ett skelett, det vet vi inte. Ja, jag skulle gissa på att en är i kupan. Men kan man inte... Nej, det går ta inte att se, va? Ta inte bort den där kupan nu. Honey level 4. Där. Det var en. Det var en. Ja, men du kan inte trycka nu. Du måste vänta till den andra kommer ut. Ja, men du. Ja? Nu fick vi honung på den kupan. Mm, men då måste ju faktiskt vara noga och köra campfire och så. Så att de inte råkar sticka oss, för då blir det inte så kul. Ja, här har en zombie och någon mer. Här kommer creeper. Alltså, den är ju väldigt liten den här, men den är ju naggande god. Naggande effektiv. Ja, men den förbannade bit kom ut eller? Men det kommer rätt mycket mobs här, måste jag säga. Ja, det blir ingen bin här. Jag tror att det är väldigt mycket mer mobs där uppe än vad som... Fast du, kom hit. Fast de rör sig inte. Jo, men det gör de, för att jag byggde den så pass långt ner. I'm coming home. Men står vi långt bort här så lär det inte funka lika bra. Kolla här nu. Den är ju väldigt liten, men de kan ju inte spåra någon annanstans än här. Men vadå? Den funkar ju jättebra. Fast vet du vad jag kom på? Nej. Vi glömde stänga av spindlar. Ja. Så att det lär ju stå massa spindlar där uppe. Så att... Det är kanske det som är problemet. Men du, det kommer ju saker här. Den är ju bra. Den är jättebra. Oh ja. Vi har ju fått 18 ben här. Men ju längre vi står här, desto mer spindlar blir det där uppe. Och desto långsammare går det. Då får vi... Kolla, han står och kikar på oss. Men jävlar. Då får vi ta och stänga av spindlar då. Ja, det får vi. Jag sätter ut lite matte bara. Där kommer en häxa! Den överlevde! Den överlevde bara med. Nej, jag glömde gå efter höjden för häxor! Nej! Jo! Häxhöjden! Oh no, fick vi något då? Nej. Gud, vi kanske fick det gunpowder från häxan. Ja, det är möjligt. Men... Vi får bygga upp den lite högre. Eller bygga ner den skulle vi kunna göra också. Vi skulle kunna sänka ner den ett par block. Det tror jag inte hjälper. Däremot... Aj, kanske kan sätta campfires eller något. Men de drar ju fire resistance. Det är frågan om de hinner ta så pass mycket skada som dör innan de hinner dricka.
Ja, men eller så sänker vi den, för vi kan ju faktiskt sänka den fyra... Ja, ner till bedrocken, ja. Ja? Ja, jo, det kan vi göra. We have a possibility here. Men den funkar ju väldigt bra, måste jag säga, med tanke på att den tog typ en kvart att bygga. Ja, den är sjukt snabbt att bygga faktiskt. Nu är den ju extremt, extremt ful. Men det är ju någonting man kan lösa sen. Det, vi skulle kunna lösa det. Nu studsar den av den. Hur känner du för det? Jag vet faktiskt inte. Ingen vidare, tror jag. Nej. Men ja, det är funktion för form just nu, känner jag. Va? Det är för fan tre katter där. Vad gör de här? Jag funderar på om man skulle försöka tämja katterna och sätta ut dem lite här och där så vi slipper creepers. Ja, mot creepers, ja. Ja, bara för att skrämma iväg dem. Vet du vad vi skulle kunna bygga den här? Nej. En creeper, så det ser ut som en creeper. Det ser nästan lite ut som en creeper. Jag vet. Tänk vad mycket ull vi behöver. Ja, det är därför jag har börjat göra ull här borta. Grön ull, så vi har ingen grön färg. Har vi. Eller inte. Sand. Ja, det är ett problem. Ja, jag är fast nöjd med den här. Även fast den är extremt liten och skitfull så blev den bra. Och det är nu det enda är det som räknas. Nog rätt mycket spindlar som sitter fast där faktiskt. Det tror jag också. Ja, det är därför de inte kommer så mycket nu. Ja, precis. Men det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en liten tumme upp och så kan ni få prenumerera också om ni inte redan gör det. Så kommer jag att höras nästa gång. Hej då! Hej då!